Och det är klart att Göransson försöker hitta en väg förbi Rydell, men han kan inte göra något misstag, för Rusta har satt sin front i bagageluckan på Göransson. Och Tobias Johansson sladdar! Hur är han ute här? Nej, han var nära att klara muren. Han slår i den hårt med vänster bak där och det är färdigkört. Jag tror att det är en sammanstötning mellan honom och Olsson. Rätt ut på slutet. Men så ut framför, för det ser ut att vara problem för Tobbe Johansson. Visst är det, och det släpper och sladdar för honom rejält. Och så slår det i räcket där uppe. Det var returer som vi ska vara glada att ingen rammar honom i sidan där. Kan han ta sig vidare här? Ställa bilen och sidan. Tre och in i räcket för Tobbe Johansson. Aj, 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 Tobbe. Detta var Tobias Johansson. Han är igång igen i alla fall med en bil som pekar åt alla håll och kanter.